Upp, upp. det här går bra, Patrik. Hej hej allihopa och välkomna tillbaka till Mushdastic spelar Super Mario Maker. Med Danne och Pattan. Ja, hej hej. Upp, upp. Jäklar. Och Pattan är Pattan är väldigt fokuserad. Nej, vad gör du? Jag tappar alla grejer. Vad gör du, Patrik? Han står bara där och hoppar. Alltså, han är galen. Det här kommer bli en bra bana. Han är helt galen. Han står där och hoppar. Jag hade skaffat hatt. Jag hade vuxit. Du har vuxit. Jag hade blivit vuxen. Du blev en man. Ja, det också. Du har blivit en man. Jag är en stor rörmokare. Ja. Ja, den där kan du, han kan ju skjuta ner kanske. Så jag tar ner alla som är nere. Om du skjuter ner den där. Så. Så enkelt var det. Okay. Nu har du tid att gå och hämta den där. Så. Yes. Kolla. Oj. Och så går du åt sidan. Ja, men hjälmen behöver den inte. Det är hjälm. Ja, men jag tror det kommer gå bra. Den här killen Nej. Snälla lämna block. Aldrig kan jag. Ja, Patrik hoppade, körde ett liv här medan vi väntade på episoden ska renderas. Det du ska göra, du ska skjuta ner ett skal här. Jaha, okej. Det här var ju det som var lite roligt. Så try again. med pengar. Åh, vilken kille. Joe. Ja, Joe, din jäkla räka. Din jäkla räka. Bad attitude. Ja, han har sjukt dålig attityd. Sjukt. Det är väldigt, väldigt tydligt. Mm. Men det du kan göra, antingen skjuter igen den där. Eller kan du, ja. Sådär. Så, för då kan du bara klättra igen där nere. Strunta den där limen borta. Hoppa bara upp där istället. För då kan du klättra över här. Oj, och sen så kan du hoppa över. Och så kan du bara klättra upp där uppe. Snyggt, så. Och så går in i den dörren. Okej, men vi kan. Jag tror det tror jag. Där inne kanske du får ett P-block så vi kan gå in i andra stället sen, men man vet aldrig. Det är lite tur. Så, kolla, det tog till och med upp skalet. Snyggt. Det var inte meningen att jag skulle gå checkpoint. Den vägen. Nice. Bra. Jag trodde att man skulle bara gå det som far åt sidan, men det var ju faktiskt inte meningen att ta det här, alltså hoppa upp dit. Men jag gjorde det ändå. Den här banan är konstig, alltså det känns. Ja, mycket konstig. Den är väldigt skumt byggd. Ja, måste hoppa på väggarna här nu. Jag är inte fel. Men tack för förtroendet. Bra tips. Patrik, jag är inte fel. Vad du än gör, jag är inte fel. P-block. Ja, bra. Jättebra att du väntade där. Det tror jag inte heller. Ja, det var inte heller riktigt. Nej. Det var inte menat heller. Oh, shit. Checkpointen till höger. Nej. Okej, jag fattar. Du måste skynda dig dit och hoppa ut. Du gjorde, var helt, du var tvekad. Du måste tro på dig själv, Patrik. På dig själv. Ja, men det är inte, alltså, det är inte så lätt som det ser ut. Jo, det är det. Alltså att klara eller att tro på sig själv? Tro på dig själv. Ja, men det är. Jag Nej, du håller på att rädda det! Jag var verkligen bara, shit vad glad han klarade av det. När jag åkte ner i hålet så började jag himla med ögonen. Det var därför jag inte såg att jag faktiskt kunde klara det. Du gav upp när du såg att du hoppade. Du bara, nej, nu är du över. Ja, jag blev bara så ledsen. Ge aldrig upp, Patrik! Alltså, seriöst. Seriöst, vad är det här? Dö. Snackar. Okej, vänta. Och så väntar på den där. Nej, vad gör han? Varför gör han så här för? Vet inte vad du gör! Jag vet inte. Vad gör Kolla, jag var första som dog där. Det var bra. Originellt. Ja, men man ska vara lite originell. Man ska inte följa strömmen. Nej. Nu är det i och för sig bra att följa strömmen i ett sånt här spel. Men, det är det du ska göra, men... Det är det som är tanken. Det är bra att kisa den också. Sådär, nu har vi vuxit upp och blivit stora. Vi ska ta det lite lugnt. Vi klarar det här. Kasta bort Sheldon. Bra. Heta Sheldon? Nej. Men för mig är det är Sheldon. Du måste flytta på det så att en P-block kommer fram. Snyggt. Bra. Okay, spring nu och så spricker och så hoppar du för livet. Hoppa för livet. Spring till höger. Och så hoppar du över där. Och så har du checkpoint. Och så springer jag höger. Hopp upp. Snyggt. Nej! Ja, men du slutar skrika åt mig. Jag blir så ledsen när du skriker åt mig. Det gjorde så ont. Wow. Okej. Okej. Det där var inte... Wow. Det där var originellt. Wow, in i dörren. Den här banan är panikig för mig, känner jag.
Du är lite mer, du är mer hispig än vad jag är. Ja, men jag vill att det ska gå bra för dig, Patrik. Det går bra för mig. Titta, ja, jag ser det. Det går så bra. Ja, men det går bra för mig. Okej. Målet är nere. Målet är nere. Ja, men säg inte så. Målet är nere. Nu stressar du. Nu målet är där. Säg inte så. Du ska bara över här, kanten där, så målet är uppe. Du stressar mig, du stressar mig. Upp och så hoppar du på knopparna här. Du stressar mig. Du är inte Patrik. Du stressar mig, du stressar mig. Du är inte Patrik. Ja! Alltså jag blir så jäkla stressad när du bara, du pratar så fort och oavbrutet. Du bara, dö inte det, hoppa. Jag orkar inte mer. Ska jag få stjärna? Nej, ja. Va? Ska jag få stjärna? Nej. Next. Åh, herregud. Jag känner att du jag är på hugget. Den här killen är på hugget. Den här killen, han är på gång. Han är taggad. Han går att lära. Okej. Okay. Jaha, nu. Så skjuter honom. Och sen skjuter den där. Så, och skjuter den upp. Då ska du bara klättra upp lite också. Ja. Det är lugnt. Okej. Okay. Så, och sen trycker du den där. Och så bara blup. Kolla. Ah, du ska med till Sheldon. Va? Ska jag med mig? Ja, precis. Så du kan göra med en. Du går ner lite ner. Kan jag gå ner? Ja, och sen kan du trycka uppåt och sparkar. Då kickar han upp den istället. Och så trycker uppåt. Blup. Så. Du kan kanske göra det här uppe också. Kan jag med? Nej, jag vet inte. Skit i det. Jo. Ja, okej. Okay. Ah. Nej. Du ska dit ner till höger, tänkte jag. Men kom igen, jag vill ju... Ah, ja. Det kan vara att du ska hitta någonting här inne och sen ska du tillbaka och flyga upp. Så här, då måste du då skjuta, om du hoppar ner, och så skjuter du, och så hoppar du. Så, snyggt. Ta den! Nej, varför? Hur svårt ska det vara att ta en liten stjärna? Sikta mot stjärnorna. Sikta mot stjärnorna. Snyggt. Ja, det är... Så, men du har det här, Patrik. Ja, men vad säger du? Ska vi köra Mello nästa, eller? Ja! Mustaschik för Mello, det är bra det. Jag tror på oss. Så. Nu, kolla. Oj. Kommer det svampar? Är det inte svampar? Sen bara kan få tre. Behöver inte bara hoppa slutet. Snyggt. Oj. Nej, men det... Okej. Okay. Nu frågar jag, antingen så är det... Ja, det kan vara också någonting högre, antar jag. Det känns bra. Det var bra. Det var inget bra. men vi kan ju faktiskt gå tillbaka och byta dörr. Ja, det är bra. Ta den här dörren. Mm. Vad finns bakom dörr nummer två? Nummer tre. Nej, men det är ju den andra som... Patrik! Ja. Men du vet att... Spring nu! Hoppa! Bra! Du är så bra, du springer vanligt. Okej, vad gör vi nu då? Ja, så antingen följer du hans instruktioner. Han vill ju gå till höger, eller till vänster. Eller så går du till höger och utforskar. Ja, det kan... Nu måste jag bara dit upp på något sätt. Okej, hur gör det då? Hoppa på honom, tror jag. Nej! Hoppa upp! Nej! Shit! Vad spännande. Det här var ju intressant, bana. Jag får ont i benet. Jag sitter spänner mig hela tiden. Du sitter och spänner hela kroppen. Ja, men det är... Alltså, ja, det är farligt, Mario. Alltså, du tycker att det är... stressigt. Nej, du tycker det är stress. Nej, vad gör... Jag kan inte göra... Jag kan inte prata och göra samtidigt. Nej, det går inte. Jag blir så... Ja, det är svårt. Jag blir så till mig. Mm, det förstår jag. Det är farligt. Ja, men du tycker att det är nästan mer... Vad gör du inte? Jag tycker att jag gav mig upp där igen. Ja, men jag trodde att jag dog. Men Patrik! Jag trodde att jag dog, okej? Ge inte upp förrän det är över. Det är lugnt. Titta inte på mig sådär. Det är inte okej. Och så kan man inte klättra med skal. Nej, ingenting går att klättra med skal. Herregud. Så. Okej, bra. Men du... Så, nu, okej. Snyggt. Och spring. Jajamän. Spring, din lilla räka. Det här var en rolig bit. Det här gillar vi. Yay. Så mycket extra liv med poäng. Mm. Och så hoppar vi nu. Nej. Så bråttom har vi inte. Ja, men jag hade bråttom. Ska vi prova en ny dörr kanske? Ja, vi prövar. Spännande. Vi provar right. Nya dörr. Ja, nu är vi ovanför starten. Okej. Okay. Okej, okay, för det var för att visa vart vi var bara. Okej, okay, schysst.
För det var om man hoppade ner att komma tillbaka till start igen, och det vill vi inte. Nej, men så att egentligen den tre, dörren nummer tre, så, alltså i ordning, mm, hade kanske varit det bästa alternativet. Eller så var det här ganska enkelt. Jag vet aldrig, han kanske ut på tre vägar. Åh, dött. Nej, alltså jag var så jäkla nära på att hoppa in elden där. Jag var gång, gör du? Det tar inte lugnt hela vägen, utöver nu. Små hopp. Du kan stå emellan, han har varit schysst nu och markerar ut var du kan stå. Jag tror den här killen har varit ganska schysst ändå. Okej, bra. Man kommer förstöra, då får man förstöra. Du vet att det är jättestressande när du bara wow. Vad gör du? Men man ska väl kunna springa? Nej, inte under de där. Nej. Inte på så nära. Så jag ska springa under? Ja, då ska du under vägen i alla fall. Så. Ja, men du kunde väl sagt det? Vad ska jag säga? Du kör ju bara! Ja, men du kunde ju säga bara så att du vet, så du kan inte springa på ovansidan, du måste springa på undersidan. Ja! Hallå, vem är coach? Ja, det är såna instruktioner du vill ha! Ja! Förstår du att det är sådda? 25 episoder senare, jag bara, okej, ja, att det har tagit dig så lång tid att förstå det här. I slutet den här, då måste du förmodligen hoppa. Ja, men det vet du redan. Ja. Nu är du bara dum. Ja, nu är du bara dum. Men du kan ta det lugnt också, du behöver inte... Oj. Ja, men jag... Du behöver inte dö på dem där. Jo. Du kan bara ta det lugnt. Ska vi ta den här dörren då? Ja, det kan vi. Vi kan prova den. Hej, du är här uppe. Okej. All right, spännande. Okej. Du kan gå till höger. Ja! Nej, du kan inte gå till höger. Om du har stjärnan kan du göra det. Okej, okay, det här var inte rätt väg. Det var en väg som är rätt väg, men det här var inte rätt väg. Det var inte rätt väg. Nej, okej. Okay. Men hur blir vi av med han då? Det kan jag inte säga. Då måste du gå in en dörr igen. Okej, okay, eller så dör vi och så börjar vi om. Nej, men för all del, vi kan börja om. Mm. Ja, nej men så... Liv nummer 62. Titta inte på mig sådär. Ja, men någon gång måste jag faktiskt få titta på dig. Nej, men på det sättet. Ja, du har ju två vägar nu att ta. Antingen tar du eldvägen, som du kan ta det långsammare väg. Vi vet inte vad som händer i slutet. Eller så kör du... den där lite freaky med thwomps, som man heter, de där stensnubbarna. Ja, jag vet inte riktigt om jag gillade den banan. Jag tror att vi ska ta den som var som nummer tre och prova den igen. Okej, den med thwompsen. Ja, jag du vill bort från elden? Jag vill tro. Så, bara nu. Så, ska ni bara ta runt här. Så, snyggt! Och det var den här? Ja. Jag tror att det var den som var bättre. All right. Jag är inte helt under. Ja, just det, var den här starten som jag var så nervös över. Okej, bra. Snyggt! Men då är ju frågan, ska vi lyda... Wow. Ska vi lyda honom, hans pilar? Ja, kanske. Men jag skulle tycka det var roligt om det gick till höger. Jag tror det är bättre att gå till höger. Jag tror att till vänster kan det vara någonting. Men jag får magkänslan att säga höger. Du kan ta de här nu också, det är frågan om det är värt det. Sist nog du bara på grund av att du tog det. Nej. Där är Bowser. Du skulle kunna bara tokspringa och hoppa över honom. Bara tokspringa. Hoppa. Där är mål där nere. Nej. Seriöst? Han Bowser petade ut mig. Han hade världens chans att ta koll på mig, men han petade ut mig. Ja, bra. Så ska det vara. Så tum upp för Bowser. Tum upp för Bowser. En räddare i nöden. Men han får faktiskt en stjärna för det. Ja, alltså Bowser, han är en hiverskille, så det tycker jag är bra. Bra jobbat. Vi hinner börja på en bana till. Eller kanske hinner klara den. Ja, du kanske inte klarar den. Stanna kvar och se om Mustache klarar nästa bana. Du är ju uppvärmd. Ja, det är faktiskt. Se mig! Ja, men se mig! Se... Oj. Det har haft kul. Kreativa... Jag klarar det första hoppet i alla fall. Kanske en utmaningsbana. Bara så här, det kommer att bli värre och värre. Ska nu är det två stycken, sen är det tre stycken, sen är det alla. Nej, okej. Det var en sån kille. Ja, okay. Strunta i honom. Wow! Oh, Jesus! Har du dött på honom då vet jag inte vad. Nej, men säg inte så! Hej! Vilken start! Okej. Okay. Ja, slå. Okej. Okay. När du står bredvid den kan du slå på den. Så. Nu vet du. Nu är jag klar. Okej, vad gör jag nu då? Om du håller in springknappen här kan du flyga lite grann. Alltså då svävar du ner. Så antingen bara det. Oh, så nära! Ja, ah, det menar du ska göra illa här. Om du springer och så trycker du ner precis i sista sekunden. Ja, men fast... Ja, om du hade mer fart så hade du... Okej. Men du har checkpoint! Ja, vi har en checkpoint! Yay! Yes! It's a me! Checkboy! Vad händer? Hoppa ner. Ner i mål. Ner där. Vad var det där?
Det var power. Spring, spring, spring! Spring! Spring, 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 allt på dina små korta ben för mor! Och hoppa nu! Snyggt! Åh, vilken timing! Åh, vad bra! Men märker okay. inte du nu vilken helt annan typ av coach? Hallå? Vänta, ska man landa på honom? Nej. Hallå, hoppar Yoshi? Eller så kanske jag åker ner där sen. Antingen det, eller så skulle han ha följt med på Goomba om du ser gott med den hela vägen. Kan vara du landar där också, jag vet inte, får se. Kolla, nu kommer jag landa på Yoshi. Tror jag. Nej, det gjorde inte alls det. Perkele. Hur ska man göra det där? Hur gör man det? Hur gör man det där? Ja, vi provar en gång till. Nej, vänta nu. Nej, vet du vad jag ska göra? Du låter honom ranna ner på den. För han kommer Josh ägge falla ner istället. Så spring till höger nu. Spring till höger rakt fram. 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 Du kommer klara av honom nu, det är inget problem. Bara du inte dör. Jag tar den. Och du hoppar nu. Snyggt. Okej, förklara för mig. Vänta nu, hoppa inte upp på blocket. Nej. Vänta bara. Kommer han falla ner. Och så kommer han gå runt, så kommer han falla ner, för den faller ner till dig. Och så kommer du ha Josh, och du kommer dit till andra sidan. Jaha, sådär. Och så hoppar du upp på den. Så, och sen springer du. Nu kommer du klara av honom. För nu kommer du ramla ner där, och kan du springa hela vägen. Samma väg igen, fast du kan hoppa över där i slutet. Ja, exakt. Mm. Så enkelt var det. Så man ska inte stressa så mycket. Nej. Man ska helt enkelt bara ta lite chill. Ja. Ta ett chillpill, mannen. Ja. Så du ska inte dö av honom. Vad gör du? Vad gör du? Hoppa rakt upp. Vänta. Stoppa kvar här. Nej! Vad händer? Alltså det som inte ens kan hända händer. Varför dör du? Hur är det möjligt? Alltså jag ger mig inte. Det här får bli en längre episod. Men jag ska ta med tusan på det. Jag fattar inte hur du kunde. Ja, men jag trodde att det var lugnt att han inte ens, att den här jäkla kuben eller saken. Mm. Du kan ju bara vänta på honom i och för sig. Och ja, bra, snyggt. Du kan ju bara vänta på den här nu, och sen när du landar sig rakt igenom, bara om du vill så kan du bara sitta och vänta på honom tills han kommer ner så du inte dör på honom. Men vadå? Vad ska ja, men när du faller ner sen. Ja. Antingen så springer du snabbt och bara kör. Eller så väntar du att han faller ner och äter honom. Ja, men visst kan Yoshi springa om det är ett block. Alltså ett block bort. Kan han springa över det? Ja. Du kan hoppa över också. Jag vet inte hur det fungerar den där riktigt. Bättre då. Nej. Nej. Du måste ha mest av högre fart. Du hade för låg fart. Jag tror det är som grejen. Ja. Och så kommer du ihåg oss hoppa i slutet. Yay! Så, vi tog den. Men som sagt, vill ni se mer med Mustastic och Mario Maker, så glöm inte att kommentera, prenumerera och lämna en liten like. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Och det vill ni ju. Ja. Hej då!